susar in i helvete så jag skriker. Jag står här tillsammans med, ni måste skrika era namn. Ja, jag heter Olle Kårström och jag heter Vincent Wikman. Där hör ni, de har efternamn också, det har inte jag. Var är vi nu? Just nu så befinner vi oss i Kungsängen och vi är på en plats som kallas Ryssgraven. Det är basically en hel sjö, eller hur? Ja, det är som en sjö och det är som en liten, det buktar in här. Och den här delen där det buktar in kallas Ryssgraven då. Och här har det, no surprise, dött folk. Precis, om man vill hålla det kort så var det... Förr i tiden så fanns det ryska slavar som arbetade här. Det var där spökerierna började, när det hittades döda ryssar här i sjön. Okej, okay. Och ni hade en bekant som jobbar här, alltså liksom gör maintenance. För vi ska nämligen vi ska in under den här jättebron. Ja. Först måste vi klämma oss genom ett nästan för tight space. Jag kan säga att min mage, men ni känner någon som hade varit här? Ja, vi känner en som har jobbat här, som sköter om det här stället. Som tar bort lite så här graffiti och... Som de inte lyckats så bra med på. Nej, de har hört, alltså det har hänt saker in, de har hört och sett grejer. Absolut, det har du verkligen gjort. Han har berättat att... Han har hört konstiga ljud och han har sett skuggor som vandrar över väggarna. Och fan. Han har sett både det ena och det andra. Ska jag köra den? Ska jag gå först eller? Ja. Jag kan gå först. Jag ska försöka ta kameran så här. I magen. Går det bra? Ja, det går bra. Hur tar ni er ner här då? Alltså, det här. Var fick jag mig på det? Oh. Välkommen in i The Dungeon. Alltså det här är fan inte kul alltså. Det här är kul. Glänsa in The Darkness här. Det står bara annat Dracula här på väggen. Om han bor här inne då kan han fan. Alltså vänta, hör ni? Ja. Det är bilarna till att börja med. Eller det. Men... Okej, jag ber om ursäkt att det lär vara jävligt mycket eko här. Så vi ska vara väldigt noga med att ha mycket, mycket konsonanter när vi pratar. Det ser ut som att det inte finns någon utväg längre. Fan vad sick om den där ska stängas. Ja. Kan vi... Får börja vandringen här. Och vad fan är det där framme då? Det är slussar som går. Det är en till sluss, okej. Okay. Han som har jobbat här har berättat att han en gång såg som ett ansikte kolla upp från... Nej! Okej, men stanna då. Lys dit då. Ja. Lys med lampan. Du måste vinkla. Sådär där. Där har vi det. Det är som en sluss liksom. Vänta. Jag ska dit och titta. Helt ensam. Vänta, va? Det är ju... Vänta, lys mer. Jag ser för fan inte vad det är för någonting. Blir det trängre? Nej. Är det en illusion? Nej, vänta, va? Det sägs att det här stället får påverka ens hjärna lite. Vad gör vi om... Det kommer någon... Visualisera det här ljudet bakom. Vad? Hörde du något? Nej. Nej, sluta. Det var något som lät. Som lät? Jag hoppas att det var en bil. Det var någonting som bara... Shit. Det var hjärtat. Jag vet inte. Okej, men vi kör bara... Vi sätter lite stämning. Hörde du? Där! Det var det fan något. Det var något som lät. Jävlar. Hörde du? Hörde du det? Det där var någonting. Var inte det där någonting? Det där var någonting. Som lät. Det lät alltså, som ett sisslande. Visste du det? Hörde du? Det blir helt tyst. Alltså... Okej, men vi kan väl springa och komma upp här. Hörde du? Nu lät det igen. Det lät på rakt bakom oss. Det låter liksom, det går igenom delarna. Det går liksom. Men kan det inte vara en bil då? Jag vet inte. Det låter som att det går igenom oss. Ja, jag vet. Det låter som någonting färdas igenom oss. Hör du? Där var det. Det är skit. Det är ett gammalt ljus. Det är något som är... Det är kul att vara i sista fall. Ser man marken här? Man kan se bokstavet och se ner här, tror jag. Jag vet inte, Stefan. Kolla, någon har fan tänt ljus här inne. Det är ett sektrum, alltså. Ja, men fy fan. Det är riktigt creepy, alltså. Det känns som att man går och går. Man ja, det känns som att vi har hamnat i en oändlig limbo här. Ja, för er tittare som kollar. Det här kanske inte är det mest spännande ni har sett. Men tack på att det är liksom en... En tunnel. Men jag kan säga att... Varför blir det tyst med bilar nu? Det var ingen. Alltså det här är ju
Grejen är att det här är mardrömmen. Vad gör vi om vi ser... Oh, det där var du va? Det där var du va? Det där var inte jag. Du skämtar? Nej, riktigt. Vad i helvete var det? Det där lät som en sten som rasade. Det där var en sten som rasade. Vi går lite snabbare. Bara lite. Bara lite snabbare. Det är någonting. Hörde du det där sista? Jag hörde det där. Var kommer vi ut? Vi kommer komma ut på andra sidan. På andra sidan i en skog, okej. Okay. Men hur långt har vi gått? Hur lång är den här jävla bron? Living. Tänk om man skulle se ett ansikte bara titta fram. Där. Vänta, jag måste filma. Ja, det står dumt där. Jag måste kolla om det är någonting här. Jag tror det är lugnt. Okej, men det är det här jag är lite orolig för. Hur fan man ska rymmas? Ska jag gå först och lysa? Någon får gå först och lysa. Går det bra, Pontus? Spökfoten på väg ut. Fan, vad läskiga strumpor du har på dig. Ligger mycket skit. Fy fan. Vad? Jävla skit på händerna. Bajs. Vi följer den här lilla gången som är gjort av ljus. We are protected by the light som skimrar genom... Det är inga brantare än vad det ser ut på kameran. Men, alltså, ryssgraven. Oh, det var alltså... Det är vattnet som är graven. De blev dränkta, eller hur var det? Ja, och mycket... Sen hittade man de här massgravarna typ. Mycket senare. Okej. Okay. Nu inser man också hur högt upp vi faktiskt var. Ja, vi var fan uppe... way high up... Vänta, vad sa du? Det finns en gammal ökänt fyllo som brukade tälta här nere. Ett fyllo? Ja. Varför brukar han tälta här då? Han blev vräkt från sin lägenhet och så brukade han bo här nere i tält. Hans själ kanske finns kvar här. Död är han inte. Men... Jag men hans själ är ändå kvar. Jag har faktiskt varit här och fotat, kommer jag på nu. Ja. Uppe på den där bergstoppen. Ja, där brukar vi vara och käka pizza. Där är det jättemånga som har tagit livet av sig också. Ja, det är flera stycken. Det finns till och med en memorial ground där uppe. Det gör det? Ja, där finns ett kors där, eller flera där, och tagit livet av sig. Det är is här nu också. Vem går på isen? Det är inte så safe att gå ut. Nej, den går inte ut. Vi vill inte ha till dödsfall här. Exakt. Annars vet vi var du är. Om vi ska komma och hälsa på dig när du är ett spöke, då vet vi att du kommer sitta här och chilla. Strandvaskarna. Ja. Sture P-ungar som drunknar. Sture P-ungar, de kan få vara kvar i vattnet. No offense om vi har någon Sture P-unge som kollar. Vi gillar er också. Bara lite mindre än alla andra. Ja, för det jag börjat lära mig, det är att liksom, man tänker att generellt att andar liksom, ja, men de är kvar där de dog. Men de går fan en bit. De rör sig i hela området. Det är därför liksom, till exempel vithatten är ju liksom hela skogen hemsökt. Precis. Jag väntar bara på att ansikte ska uppenbara sig i bubblarna här. Vänta, vad fan var det där? Så stilla. Nej, sorry. Jag tror att det var lys där. Där, det som är högt, eller? Vänta, får jag låna ficklampan? Jag ska se, jag tror att den här håller på att börja dö nu. Ja, fast... Lite grann. Jag ser fan inget bra med kameran. Det såg ut som en... Vänta, vi måste göra så här. Håll in här. Och kameran. Just det. Nu snackar vi. Sådär, nu jävlar. Fy fan. Nu har vi alla varsin lampa. Och den här är stark. Troligtvis var det bara liksom skuggan av någon av er. Alltså om du kollar så här. Jag kan ha gjort så här ett svep och det liksom var er som... Något som jag är typ rädd för, som jag varit med om förr, det är att man stöter på en... Åh, där har vi någon som har hängt sig. Vad är det där för rep? What the fuck, det är ju fan jävlar. Det är ett... Är det en hängsnara? Det är en hängsnara. Ska man ta ner den eller blir... Andarna arga. Ja, de kanske blir sura. Ja. Vi kanske ska tanta andarna lite. Jag har vågat och... Det är nu som det sjukaste ska hända, att du så här råkar hänga dig själv. Men det är lugnt, jag filmar. Det där är en jävla hängsnara, visst är det? Om det här inte är en hängsnara så vet jag inte vad det är. Ja, det är inte fullt.